Du, här kan vara de sista sekunderna för dig. Ja, fantastiska sekunder. De förmodligen de bästa. Ja, vi får se. Det var den längsta slutminuten i Thomas Anderssons fotbollsliv. 18 år i A-laget. I väntan på det perfekta slutet på karriären. Vilken avslutning! Trelleborg, eller den matchen då? Vad blev den andra matchen? Trelleborgs 2-1 på Grimsta släppte all spänning. Trelleborg va? Du hade ingen koll? Nej, jag hade ingen koll. Men du känns det jättebra! Ja. Det var härligt bra! Ja, den är helt perfekt. Kan inte bli bättre. Kanske om vi hade gjort mål i sista sekund. Ja, det känns jättebra. Suveränt. Ska du fira det här då? Ja, fira en månad nu, sträck. Vilken räddning där! Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Många har jobbat hårt för det här och nu är vi tillbaka till Allsvenskan och ja, det känns jättebra. Det kan jag säga, killarna krigar in i det sista. Thomas Andersson upp och skarvar till ett mål till, precis som jag fan skrivit i matchprogrammet idag. Ja. Då ordnade gubben den idag igen. Underbart! Okay. Du hade ingen koll på den andra matchen? Inte det minsta. Fortsätter! Hej! Hej! Fan vad skönt! Hur stort är det här ögonblicket då? Ja, det här är helt grymt. Jag tänkte på det då så här. Ska jag ta med mig kameran till omklädningsrum om man får knäppa lite efteråt eller inte? Ah, måste ju våga för fan, så den ligger där inne nu. Jag får ju prata lite ikväll och hoppas att det var en jävla kul kväll. Jag har väl inte varit med och vunnit så mycket i Örebro. Men det här är ju, det här känns som en stor seger. Sist kvar av alla, veteranen som fick det perfekta slutet.